Hej, jag heter Göran Lingsjö. Jag ska göra en personlig betraktelse utifrån AIs roll som drivkraft för utveckling och innovation ur ett internationellt perspektiv. Våren 2016 så arbetade jag på regeringskansliet med att ta fram ett EU-direktiv för att reglera tillgänglighet för internet, för webbsidor på internet. I samband med slutspurten av det här så flyttade jag till USA där jag märkte att de grannar vi fick när vi flyttade in alla redan hade så kallade smarta högtalare. Det gällde även de som var över 70 och 80 år och man kunde då göra en hel del av sina ärenden utan kanske fullgod syn eller utan att tycka att gränssnittet på en iPad var tillräckligt enkelt. Min reflektion var naturligtvis att det jag hade jobbat med i Europa skilde sig ganska mycket som infallsvinkel kring att användas av innovation och ny teknik mot hur man såg på det Nordamerika. De europeiska länderna kommer ofta väldigt högt upp i olika internationella rankningar kring innovationskraft. Samtidigt så finns det en hel del intern kritik, till exempel i Sverige från näringslivet, kring hur innovationspolitiken ser ut framöver. Tittar man på företagen själva så ligger inte de europeiska företagen särskilt bra till vad det gäller innovation. Här är en ny lista på de 20 mest innovativa företagen i världen och det är helt fritt från europeiska företag bland de 20. Vilket kan ju vara lite märkligt med tanke på att antalet människor i EU och Storbritannien och så tillsammans är över 500 miljoner medan i USA är det drygt 300 miljoner. Och på samma sätt förhåller det sig när man tittar på vilka varumärken som är mest värda eller som i det här fallet vilka privata företag som är värderade högst på börserna. Alla de här 7 företagen arbetar mycket, mycket aktivt med AI och innovation med AI på olika sätt. De är också värderade tillsammans de här lika mycket som, ungefär lika mycket som alla börser i hela EU. Och även om vi tar med Storbritannien i det, det vill säga alla företag inom bilindustri, farmaceutindustri och så vidare. Och som Andrew Ng säger här till höger så är det ganska så tufft för andra länder att komma ifatt innovationskraften som finns inom amerikanska och kinesiska företag. De här företagen är också väldigt aktiva ute i världen på olika sätt. Till exempel på den afrikanska kontinenten har man forskning och utveckling och fokuserar just där, bland annat på sjukvård, jordbruk, utbildning och naturligt språk. Medan det i de nordiska länderna finns en väldigt, väldigt låg representation i synnerhet av forskning och utveckling. Hur kommer AI in i den stora bilden inom innovation? Ja, det här är Amy Webb som är grundare av Future Today Institute som ger ut en rapport varje år. Och hon säger det att när vi analyserar de 315 viktigaste tekniktrenderna så ser vi att AI finns med egentligen i allihop. Och de här trenderna de har också accelererat nu under pandemin. Och det hela har under senare tid gått ganska så fort vad det gäller AI. Det här är ett exempel där det handlar om att människornas förmåga att klara av att identifiera en nyhetstext, huruvida den är skriven av en människa eller en maskin. Och vi börjar alltså närma oss 50% förmåga att se vilket som är vilket, det vill säga att en gissning är lika bra som den kunskap vi har i det här fallet att klara av att identifiera det här. Och som man ser längst ner här så handlar det om en väldigt, väldigt kort tid. Den här X-axeln börjar i februari 2018. Ett annat exempel på hur snabbt det går med AI-utvecklingen kan vi ta från bilindustrin. Där den genomsnittliga tiden för ett fordon att råka ut för en olycka normalt är 0,5 miljon miles, medan för en Tesla på autopilot tar 10 gånger så lång tid innan det råkar ut för en olycka. Det här återspeglas också i börsvärdet på den typen företag som Tesla som idag då
världens mest värdefulla bilföretag, medan sådana som General Motors och Ford syns långt ner på den här bilden, trots att de alltså tillverkar mer än 100 gånger var och en av dem jämfört med vad Tesla tillverkar. Och man skulle kunna sammanfatta det här ungefär som Susan Ettlinger gör, att de som har varit tidigt ute och investerat i AI, de som var pionjärer, det är också de som investerar mest idag, medan följarna är de som investerar minst i utvecklingen och innovationen kring AI. Därför att de som har hunnit lära sig mest, de har också mest bråttom att göra någonting. Jag har arbetat en hel del med olika AI-projekt under pandemin sedan början på året, och jag tycker man ser egentligen tre typer av organisationer. Det är dels de som var förberedda innan det här, och sen har vi också de som har lärt sig väldigt mycket under det här 2020. Och sen har vi den stora kategorin av de mer reaktiva organisationerna och regionerna och länderna som har jobbat med en akut hantering och bestämt sig för att utvärdera vad som har hänt senare då. Och för att ta ett exempel på de som var väl förberedda, jag har haft anledning att titta närmare på olika framgångsrika sjukvårdsorganisationer i USA, där bland annat John Hopkins finns, som de flesta idag känner igen från olika material vi får kring pandemin. Och de har kommit så pass långt så de kan alltså jobba med den här nivån av personalisering, prediktion, diagnostisering, planering och så vidare på ett mer allmänt och bredare sätt, som gör att de kan gå in med, om man tar till exempel personalisering, att jobba med det både vad det gäller utbildning och diagnoser och behandlingar. Ett annat sånt exempel är Cleveland Clinic, som lyckas prediktera olika typer av förlopp med hjälp av dataanalys och AI. Om jag använder sig då av flera olika modeller samtidigt, och de här är dynamiska och transparenta, de här modellerna. Det här har gjort att de under det här året har fått ett utökat ansvar för hela delstaten Ohio och sen för fler delstater. Ytterligare ett exempel på sådana som var förberedda är Sydkorea, där man också då använder AI för en mängd olika tillämpningar redan från början när pandemin kom. Och man har ju än så länge haft väldigt, väldigt goda resultat. Man har nästan inte haft några dödsfall överhuvudtaget i den tätbefolkade storstaden Seoul, medan områden som Europa och Nordamerika som fick tidigare förvarning inte har lyckats lika bra. För att ta ett par exempel på den här andra kategorin, de som lärde sig under vägen, så kan man ta delstaten Kalifornien uppe till höger eller delstaten New York nere till höger. Det vill säga, man var inte lika väl förberedda som Sydkorea vad det gällde användning av dataanalys och AI. Men man bestämde sig väldigt tidigt för att göra någonting åt den saken. Jag har tittat lite grann på olika länder och områden, hur man har strategiskt jobbat med AI. Och man kan säga att några har fokuserat ganska hårt på att minska olika risker med AI, och andra har fokuserat hårt på att öka möjligheterna. Och så finns det också då de som har försökt att få tankar i huvudet på en gång. Jag har kallat dem för kappseglarna här, och de som har mer fokuserat på att minska hoten har jag kallat för torrsimmarna. Och de karaktäriseras, de här torrsimmarna, bland annat av att man har ett väldigt stort fokus på etik och på infrastruktur. Man bygger gärna nerifrån. Man tittar tidigt på olika typer av regleringar och man jobbar med att testa saker och ting, skriver strategier. Medan kappseglarna ofta har hunnit lite längre genom att implementera sina strategier. Fördelen man får i de här områdena är att man lär sig mer av sina misstag. Och man har också i allmänhet lyckats locka till sig de stora AI-företagen och få in forskningen från dem. Man kommer också tidigare att kunna titta på möjligheten med demokratisering av AI och att kunna reformera sin utbildning. Inom FNs AI for Good är man ofta en större bidragsgivare än de länder som jag kallar för torrsimmare här. Man jobbar med fler multilaterala samarbeten och ett närmare samarbete oftast mellan akademi och näringsliv.
Och för att bara ta ett väldigt, väldigt litet exempel på vad det här med att kunna komma tidigare ut med demokratisering av AI, så finns det en debatt här i USA kring användandet av just smarta högtalare och när barn använder dem själva. Där en del föräldrar tycker det är väldigt bra om de här företagen, Google och Apple och Amazon och andra, kan implementera ett krav på att barnen borde säga tack och snälla och varsågod och sådana ord innan de får det utfört som de vill. Medan andra föräldrar tycker att det kanske inte är en jättebra idé att träna barn på att vara artiga mot en maskin. Det är alltså en typ av debatt som knappast uppstår förrän man står inför den här typen av situation. När man tittar på olika organisationer som tar fram AI-lösningar och använder sig av AI, så tycker jag det brukar gå till på ungefär det här sättet, att man börjar med att tänka stort, vilka möjligheter har vi, vilka knäckfrågor, vilka bekymmer har vi, och försöker välja utifrån det snarare än någon låtsastillämpning så att säga. Sen börjar man oftast ganska enkelt och bygger och försöker att skala snabbt. Och det här är också ett område som har varit lite bekymmersamt än så länge för europeisk del, det vill säga man lägger ganska så mycket fokus på den andra delen här, att bygga proof of concept och liknande. Och det konstaterar också Socialstyrelsen i en rapport här förra året, att det händer mycket inom forskning, inom AI i Sverige och hälsovård, men tyvärr så kommer det ut ganska så lite. Och en orsak till att det kommer ut lite, det är att många av de här stora organisationerna i Sverige jobbar ganska så organiskt med innovation kring AI. Man låter eldsjälar och andra jobba på med AI, men det visar sig att det tar ganska lång tid. Och min erfarenhet är att de mer medelstora regionerna och kommunerna som står längst upp på den här sidan har haft lite lättare att närma sig frågeställningen på ett mer strategiskt sätt än de riktigt stora organisationerna. Jag tror vi kommer in i en fas, och det delar jag väl den uppfattningen med väldigt många andra, där lärande av olika slag blir allt viktigare. I och med att maskiner lär sig mer och mer, så pressar det på och förändrar arbetsuppgifter och annat på ett sätt som gör att vi människor också kommer att behöva ställa om och lära oss oftare än vad vi har gjort tidigare då. Tittar man återigen på olika länder där internationellt, så lägger man ju olika mycket naturligtvis av sin BNP på utbildning. Och det är ett litet samband här mellan de som lägger mycket pengar på, alltså prioriterar utbildning väldigt högt, med en befolkning som är ganska så nöjd med utbildningen. Här ligger en del europeiska länder ganska högt. Sverige ligger inte så bra till på någon av de här sidorna än så länge. Och går man in och tittar på Sverige då, så har vi ju fortfarande inte egentligen adresserat den här typen av kompetenser som arbetsmarknaden efterfrågar mer och mer, till exempel problemlösning som står överst till vänster på det här. Till höger är från en doktorsavhandling i år som konstaterar att skolan i Sverige fortfarande till 90% arbetar mer med utan tillärning än med själva problemlösningen då. Jag tror kanske det är en av de absolut viktigaste frågorna att kunna modernisera vår utbildning framöver. Jag ser till exempel här i USA hur gymnasieelever på olika sätt skapar AI, och det verkar vara en väldigt, väldigt spännande och kreativ process att få göra det. Jag tror också vi behöver både kanske Nordamerika och flera länder i Europa, till exempel Sverige, få upp bättre matematikkunskaper, bland annat på grund av att AI helt och hållet bygger på matematik på olika sätt. Och så för att förstå den AI vi har omkring oss här, så behöver vi också lära oss mer om matematik. Sen tror jag också vi har en möjlighet att få lite bredare akademiska utbildningar. De svenska akademiska utbildningarna är fortfarande relativt så yrkesinriktade på olika sätt, medan vi har behov av personalvetare och ekonomer och jurister som kan göra till exempel en dataanalys. Jag ser också att man på olika ställen har börjat diskutera AI-etik i väldigt låga åldrar, som kanske också kan vara något att härma.
om vi ska ta de riktigt starka delarna i Sverige så tror jag att utnyttja den innovationskraft som finns inom AI både i välfärden och för att öka näringslivets konkurrenskraft kan vara en möjlig väg framöver. Och då kanske vi ska ta framförallt sikte på några av de absolut viktigaste och starkaste delarna som finns i Sverige. Till exempel arbete med hållbarhet och demokrati, arbete med administration, mobilitet och annat där vi redan är väldigt starka och skulle kunna kanske till och med börja bygga mer och mer av exportprodukter och exporttjänster inom det. Vi har ju själva verket i grunden mycket, mycket bra förutsättningar i Sverige även om vi har halkat efter inom AI-området än så länge. Vi har en digitalt mogen befolkning. Vi har flera storföretag som Volvo, AstraZeneca och Ericsson som har kommit ganska så långt i sin AI-användning. Vi har en hel del starka startups och entreprenörsföretag inom AI. Och vi brukar ju i allmänhet inte vara särskilt rädda för omställning. Kanske jämfört med en del andra delar i världen. Och inte minst så har vi väldigt kvalitativ data jämfört med vad många andra har som ju AI har ett stort behov av. Så jag tror att i det vi har lärt oss från pandemin, till exempel att många organisationer kommer att jobba hemifrån eller från var som helst även efter pandemin, att vi kan utnyttja det i kombination med att kanske få igång en riktigt, riktigt stark hub i Sverige, ungefär som man har i till exempel Montreal eller Toronto eller Austin eller Boston eller så. Att få igång en sån riktigt stark hubb i Sverige och kanske fokusera på en hubb och bygga en kritisk massa inom den hubben snarare än att splittra oss allt för mycket och kunna kombinera det med det vi har sett har fungerat ganska bra idag vad det gäller att jobba från där man föredrar att jobba. Ja. Det var min personliga betraktelse kring AI och vad det kan betyda för innovation och utveckling. Tack så mycket. Tack, hej.